Hej och välkomna till Svenne och Kims hockey B-lag. Ja, igår var jag ju på Bishop Arms och firade min fyraåriga bröllop. Och vilken härlig grej att få fira där och vara där. Och få höra att Skellefteå vann över Luleå. Det gjorde ju inte saken sämre om jag säger så. Ja, vad tror jag nu? Ja, de vann. De fick 3 poäng. Härligt tycker jag. Men på lördag, då har vi en match till här. Och jag hoppas verkligen det ska bli intressant att... Ursäkta, det ska bli intressant att få se Jensen spela. Nyförvärvet från Brynäs. Skulle mycket väl tänka mig att han kommer att lyckas väldigt bra. Ja, vad ska jag tro om matchen? Jag spelar dem som de spelar emot Luleå. Bra försvar, bra anfallsspel. Ja, då tror jag faktiskt att de tar Örebro också. Och det känns som att de har ett uppåtgående trend och att de har börjat väldigt bra. Och jag ser bara att, nej, jag kan inte tänka mig något annat än att Skellefteå vinner med, ja, vad ska jag tippa, 4-1. Och ja, och vilka som gör mål, det säger jag inte, men ja, kanske Jensen rent ut sagt kan få göra ett mål där. Söderlund har ju gjort det. Gjorde igår mål. Han kan verkligen göra mål igen. Vingeli, ja, man kan räkna upp ett antal spelare. Som hela laget är fantastiskt bra. Mantas, vilken målvakt. Fantastisk målvakt. Ja, vad ska jag säga nu? Jag hoppas verkligen att det här ska bli seger. Och som jag alltid har sagt, mitt svartgula hjärta. Det är svart och gult. Och jag kommer alltid hålla på Skellefteå i vått och torrt, mot och medgång. Och så har jag alltid varit och så kommer jag alltid att förbli och vara. AIK för mig, det är stort. Jag var där 89-90 och fick lära känna massor av hockeygrabbar. Det var mitt andra hem, kan jag säga det. Säga er. Det var det. Och det är mitt hjärta. Hockey är mitt hjärta. Och så enkelt är det. Så i alla fall. På lördag. Då smäller det igen. Så att. Ja, då får vi se hur det går. Men gårdagens match var fantastiskt. Och jag hoppas det ska bli lika fantastiskt på lördag. Ha det så bra. Det var Svenne och Kims hockey-vlogg. Hej hej.